Vad får man ut av att fota sin mat egentligen? Skryta för folk som bryr sig. Lite det här som handlar om hela Facebook-grejen. Man ska göra andra människor avundsjuka. For likes. Människor har i alla tider sökt bekräftelse. Det här råkar bara vara the latest fly. Men vänta här, vad är det som händer? Varför ska vi fota vår mat egentligen? Ja, ingen har väl undgått att se att sociala medier på senare år har börjat svämma över av bilder på mat. Kompisens asfräscha smoothie. Den ensamma studentens piffiga pasta med parmesanost. Eller lyxfikan som bara måste förevigas på bild. Vi tar det från början. Först så fanns det inte ens bilder på maten. Man fick helt enkelt nöja sig med receptet. Så då dök tecknade bilder på maten upp. Det var en succé. Så det föll sig ganska naturligt att utveckla konceptet och börja fotografera maten. Men man tröttnade snabbt på de bruna bilderna och fräschade upp saker lite grann. Till slut så fanns det inte mycket mer att göra än att göra det hela digitalt. Sen kom smartphonen och förändrade allt. Recepten försvann och kvar fanns bara bilden. Vad hände? Vad får man ut av att fota sin mat egentligen? Skryta för folk som bryr sig. Lite det här som handlar om hela Facebook-grejen, att man ska göra andra människor avundsjuka. Du är stolt över din lida kanske? For likes. Så här ser det alltså ut. 7 av 10 fotar sin mat och lägger upp det på nätet. Det finns flera olika anledningar till att man vill visa upp sin bild. Det vanligaste är att man vill dela med sig av ett tillfälle, skryta, man vill få likes, man har ett matintresse eller att man är uttråkad. Oftast lägger man upp sin matbild på Facebook, Twitter, Instagram eller blogg. Så egentligen grundar sig fenomenet att fota mat i människans behov av bekräftelse. Abraham Maslow kan förklara hur det ligger till. Det här konstaterade jag faktiskt redan år 1943 då jag kom på behovstrappen. Människor har i alla tider sökt bekräftelse. Det här råkar bara vara the latest fly.